Ska jag, kan jag låsa upp här så kommer ni ut också. De hade så roligt där nere, hade så många frågor. Vi hade inte hjärta slutat fria. Så. Det, är ju, det här är ju... Skeppet är ju liksom inte riggad för besökare. För egentligen får ju besökare inte gå ombord. Det här är ju ett privilegium för vännerna. Men det gör också att det finns inte särskilt mycket säkerhetsutrustning där. Man svarar själv för att man inte ramlar ner på de undre däcken. Det finns inga avspärrningar. Här på övre däck, det är alltså i stort sett nylagt. Därför att dykarna som bärgade kanoner på 1600-talet, de bröt upp originaldäcket. Men det finns några originalplankor kvar som alltså är mörkare än de andra. Och de ber vi att inte trampa på. När vi kommer sen ner på över batteridäck så finns det en skyddsduk över, så där är inte, gäller inte de problemen. Komna ombord. Vi står alltså på det övre däcket. Och det var ju här man samlade besättningen till mönstring och sådant. Här har vi då, det vi ser här annars, när vi står här, dels är den här serien med luckor med trallverket på, som alltså är till naturligtvis för att ta ner grejer ner i skeppet, men också för ventilation där nere. Sen har vi då de här, den här betingen och knäkten här, som är alltså, det satt blockskivor och hjul här. När man skulle hissa masten så drog man ner, hissa seglet, så drog man alltså ner repet, fallet här, och sen så gick det den här vägen också till spelet där, och där kunde det skulle vara ytterligare några spakar i, så där kunde 16 man gå runt i spelet och så kunde man hissa ganska tunga saker där. Innovation handlade om trial and error. Och det innovationen i det här fallet var då det övre batteridäcket som jag tänkte vi skulle gå ner. Det var lättare. Det var väl bra för oss att man inte hade det. För då hade det krävts mer vind och hade... för att skeppet skulle kantra. Då hade kantrat på ett mer opraktiskt ställe för eftervärlden. Här på batteridäcket så ska vi då som sagt tänka. Utan folket bodde direkt, låg direkt på däcket. Några sängkläder eller så fick man inte ut. Det enda man fick ut var ju en bit tyg som man kunde sy ett par byxor och jacka av. Utan det fick man ha med sig. Det finns fragment av ryamattor. Hade de med, förmodligen hade de, kan man också tänka sig, man hade med sig fårskinn eller koskinn, kohudar eller sånt att ligga på. Men det, bland det ovisaste man gjorde, därför att den här, i synnerhet konserveringsmedlet, peggen, polyetylenglykolen som man sprutade, den är väldigt aggressiv mot järn. Och de här bultarna rostade. Och de bidrar, när det rostar så katalyserar svaveln som hade ackumulerats i träet medan det låg i sjön. När det kom i kontakt, eller rätt sagt 40 år efter det kom i kontakt med luften, så började det utvecklas svavelsyra. Men sen dess, stormasten, det är en annan konstruktion än folkmasten. Folkmasten var alltså en, det redan på 1600-talet. Eller att man aldrig hann få dit det. Det vet vi inte. Men
där i det hålet skulle det ha stått. Och då kan man ju tycka att det är lite märkligt att ankarspelet står här mot aktern, så långt från ankar. Men det berodde alltså på att ankarkabeln var så tjock, så den kunde man inte lägga till spelet. Det knep inte. Utan man var tvungen att naja ihop ankarkabeln med en klenare, så då ner till kölen. Och hela liksom, pumpanordningen är bevarad. Jag vill säga, själva, vad heter de här, membranerna, de var av läder och fanns det bara små spår av. Och sen så gick det härifrån, här ett hål här på aktorkant, och då gick det ett järnrör förmodligen ner hit. Och den däcksbalken som ligger under skottet här, under den här vägen, den var urborrad. Så den fungerade som spygat, som avloppsrör så att säga. Så man pumpade, vattnet kom ner där, sen rann det ut liksom mot det håll som för närvarande var nedförsbacke. Ja, på inte sådana här hål. Risk att det blir för stort då. Ja, som sagt, här står rågängaren och styr det. Men som sagt, rodret är litet. Och här har vi ju egentligen så har vi ett exempel på liksom en personlig insats. Därför att vi kan tänka oss att när skeppet började kränga, då fick rågängaren order om att komma babord, så man fick liksom vinden mer akterifrån och inte man fick den här sidverkan. Man kanske till och med kan gissa att han fick order hårt babord. Vad är teglet?
Jesus.